Hej på er, jag heter Josefin Färm och jag kommer att visa lite av min vardag för er idag. Ja, då testar vi att spela in här. Fy vad obekvämt. Första vloggen. Oh shit. Tung alltså. Hej på er, jag heter Josefin Svärm och jag kommer att visa lite av min vardag för er idag. Jag är med i VTHL Nordic Runners, det är ett löpteam som springer för Hej på er, jag heter Josefin Svärm och jag kommer idag att köra en dagsvlogg för Vitamin Well. Och jag är ambassadör för dem, stolt ambassadör kan jag säga. Och jag ingår också i teamet Nordic Runners, ett gäng superhärliga löpare som jag också är väldigt stolt över att vara en del av. Och just nu så befinner vi oss på mitt kontor. Jag har precis lämnat av barnen på skolan. Det har varit en kaotisk morgon. Som alltid hemma hos familjen Svärm Lindqvist kan jag säga. Men nu är de iväg och jag ska börja min arbetsdag. Och idag så kommer den börja med att jag ska ringa upp min poddkollega Sara Wiss. För vi ska podda idag. Och det här är liksom så här, veckans höjdpunkt för mig. Det är att få ringa Sara. Podda en timme, bara prata av alla bekymmer, alla tankar man har om saker. Så det ska jag faktiskt göra här nu snart. Så, då tänkte jag ska ringa upp Sara, så ska vi börja podda. Fan, jag måste kissa. Vad fan! Sådär, nu har jag varit och kissat. Det blir alltid så här innan jag ska podda. Nu väntar Sara på att jag ska ringa tror jag här. Så vi kör igång. Hallå Sara. Är det bra? Vad härligt. Jag känner faktiskt ganska redo här för att köra igång. Typ direkt. Vad känner du? Mm. Yes. Då börjar jag precis som vanligt då. Hej och välkomna till podden Wiss och Svärm on the run med mig Josefin Svärm och Sara Wiss. Och nu har vi inte hört på en vecka som vanligt, så hur är läget med dig? Häng med nu på lite så här round tour på kontoret så ska jag visa hur vi har det här ordentligt. Lite kul här, för det första ni ser här nu, det här är liksom en cross trainer. Och den här införskaffade vi oss när jag blev skadad efter Stockholm Marathon 2019. Så den har stått här sedan dess och det var den här jag tränade på inför New York Marathon samma år, 2019. Så jag stod här och körde långpass, jättekul. Men den är bra att ha om man har någon skadekänning och vill ha lite komplement till löpträningen. Här har jag min poddstudio. Här sitter jag och poddar varje vecka. Ja, funkar bra. Tycker jag, absolut att det gör. Storformatskrivare. Som vi just nu inte använder så mycket, men den finns här. Vi har ett kylskåp som, ja titta. Det finns alltid Vitamin OL här. Lite olika sorter. Så, nu tar jag över kameran här. Jag har tvingat Stefan kan man säga, att vara med lite här i bild. Tja. Mannen bakom kameran. Yes. Alltid. Yes, yes. Han sitter här. Redigerar säkert någonting just nu, skulle jag tro. Och här borta ska ni få se. Här har vi ju Penny. Ser ni henne här ute? Hej Penny! Det är våran kontorshund. Hon brukar vanligtvis sitta här borta. I hörnet. Och kolla ut på bilar. På spännande saker som händer. Där är hennes plats. Och hon
Hon har börjat löpa så hon har en trosa på sig. Är du arg, Penny? Va? Snutta. Hej! Vi filmar dig nu. Mm. Var det konstigt? Ja, och jag sitter... Jag sitter och jobbar här borta. Här ser man ju en Runners World-tidning. Den är typ ganska gammal nu, tror jag. Men jag prenumererar på den och jag har alltid någon sån här på skrivbordet. Och läser ibland när jag får tid över. Ja. Nu ska jag faktiskt börja klippa veckans podd som vi spelade in alldeles nyss. Nej, ska jag inte säga. Jag springer först. Först en löprunda, sen ska jag klippa podden. Åh gud! Nej, det är farligt ju. Nu tänkte jag att jag ska ge mig ut och springa. Ta en liten runda innan lunchen. Och idag så väljer jag att ta skor som inte liksom är vinteranpassade. Annars brukar jag springa med dubbar när det är vinterlag. Men det är liksom, snön har försvunnit här i Motala. Så att nu kan jag ha mina vanliga löparskor igen. Det känns väldigt, väldigt skönt. Och de här som jag har idag är Saucony Ride. Det är min main träningssko som jag springer de flesta av mina distanspass i. Den är så grymma med bra dämpning. Så de vill jag att köra idag. Jag kom ju ut på ett ganska lugnt distanspass. Jag har varit förkyld en och en halv vecka. Så jag kommer verkligen bara gå ut och jogga. Lugnt och långsamt, inte för långt heller. Och plaggen, jag brukar ju ha ganska mycket på mig här under det här som kallast, men nu har temperaturerna sjunkit och nu räcker det faktiskt att ha en liksom, tunn underkällströja och en tunn vindjacka. Det är perfekt för mig, det är typ runt nollan kanske just nu. Vintertightsen har jag fortfarande kvar på mig. Snart kommer jag också byta ut dem till vanliga löpartights som inte är fodrade. Men just nu så har jag vintertightsen på mig. Laddar man lite vitamin well. Gör jag också. Och sen så kommer jag springa och lyssna på någon podcast som jag nästan alltid gör när jag springer. Vi får se vilken det blir idag. Jag har inte bestämt det faktiskt. Kan bli träningspodden. Kan bli springsnyggtpodden. Vi får se. Och den här löparjackan kan nog vara liksom en av de snyggaste som jag har. Faktiskt. Passade nog lite mer well. Så den blir det idag. Och ett par vantar som inte är alltför tjocka. Ett tunt pannband. Det är knappt så det behövs nu faktiskt. Men jag börjar med det när jag går ut nu. Så får jag se om jag kanske tar av mig det under tiden jag springer. Det kan bli ganska varmt, tror jag. Ja, jag ger mig ut nu då. Kör vi! Efter man har poddat och får vila gärna lite och innan lunchen. Nu så ska jag och Stefan, min sambo, gå iväg och köpa vår favoritlunch. Sushi! Så
nu har vi hämtat lunch på det absolut bästa stället i stan, kan jag säga. Så jäkla god sushi. Och pokeball valde jag idag. Alltså kolla, det är så jäkla gott. Så nu ska vi sitta och käka lite. Ta en paus från jobbet helt enkelt. Och bara njuta av riktigt god mat. Nu är vi på väg för att hämta våra barn på skolan. Det här är typ den bästa tiden på dygnet man får hämta hem dem. Så mysigt. Hej! Jag är förstår. Är du arg? Du vill ha en film här nu. Är du arg på oss? Jo, jag vill inte att ni ska komma så tidigt för att vi får säga att mamma! Ja? Ni var jättes... Men slut! Jaha, då var alla barnen arga på oss också. Trevligt. Det är så här det är liksom. Vad saknar ni hela dagarna alltså, som ni kommer så ni är arga på. Nu är vi hemma igen. Vi har försonats. Vi är sams nu, eller hur? Ja, vi är sams. Vi har hämtat Mio på gitarrlektionen alldeles nyss. Så vi har fikat tillsammans. Och nu ska vi ha en lite så här skön eftermiddag med lite filmmys, tror jag. Låter det bra? Mm. Och sen så får jag jobba lite grann mer i kväll sen. Så ser det ut idag. Och jag väljer faktiskt att avrunda här för dagen. Så jag säger hej då till er som har kollat. Ja. Och tack för att ni har gjort det. Ja. Hej då! Hej då!